Klart. Ett. Två. Kör. Där har vi dem iväg i dagens kvallopp. Fint iväg kommer Hans Brunlöv bakom nummer fyra Engstegg som tar kommandot. Har dryga två varv kvar till mål. Engstegg som kommer att vara först upp till 500 meters passeringen halvvarvet på 1:45,1. Väg upp mot 1000 meters passeringen fortsatt anför Hans Brunlöv bakom Engstegg. Man passerar 1000 meter på 1:37,7. Det är nummer 4 Engstegg och Hans Brunlöv som beger sig ut på slutrundan. Knappa kilometern kvar till mål för 4 Engstegg. Engstegg, Hans Brunlöv är ute på sista bort till långsidan. Fyra Engstegg passerar strax 1500 meter. Man gör det på 1:35,8. Knappa 600 meter kvar till mål för fyra Engstegg. 500 meter kvar för fyra Engstegg som beger sig in i slutsvängen. 450 meter kvar för fyra Engstegg. Vi är i mitten av slutsvängen. Fortsatt i fin stil nummer 4 Engstegg. Hans Brunlöv och 4 Engstegg är strax vid utgången av slutsvängen. Strax inne på upploppet 4 Engstegg. Hans Brunlöv på väg att kvala på bästa vis. 150 meter kvar för 4 Engstegg. Hans Brunlöv kommer att avsluta den här travdagen. Tidigare vann han med sortguld. Nu är det nummer 4 Engstegg som kvalar in på väg in mot mål. Hans Brunlöv 4 Engstegg. Ordinary.